SD-toppen, eller SD-politikern ska jag också säga, Stefan Jakobsson, drar tillbaka sin riksdagskandidatur nu efter avslöjanden om att skattebetalare fått betala bland annat resor och hotellnätter. Detta skriver partiet om. Han lät ju bland annat riksdagen betala 4 500 kronor för boende, bilersättning och traktamenten i samband med att partiledaren Jimmie Åkesson hade en privat fest i Sölvesborg. Detta rapporterade Aftonbladet om, och som också granskat politikernas reseräkningar. Och Jakobsson bokförde uppgifterna då som konferens och menar att han passade på att ha två möten före och efter den här festen. Däremot medgav han att han gjort fel som låtit riksdagen stå för sambons del. Aftonbladet hade också då sökt Jakobsson och låtit riksdagen, låtit skattebetalarna stå för en rad privata taxiresor och stå för hela hotellkostnaden när familjemedlemmar följt med på tjänsteresor. Och detta är någonting som han gick ut själv med på Facebook och bad om ursäkt för och sa att han skulle betala tillbaka de här pengarna. Men idag så får vi alltså reda på att han har tagit tillbaka sin riksdagskandidatur efter avslöjandena från Aftonbladet alltså.